Daniel Forsberg, platschef, Axima Kalmar Öland. Det har funnits i 2 år och vi har varit en del av Powered by Cramp i 2 år också, sen vi startade. Vi tycker att konceptet är fantastiskt. Det är tilltalande varor för våra kunder och tilltalande priser. Så det tycker vi är bra. Generellt så är det utskick och att vi har fått stort stöd med butiksbyggnad och att vi har bra representanter från Cramp. Det är ju månadsutskicket eller utskicken som kommer. De är ju fantastiskt bra och även att kunden kan beställa på internet och få det direkt skickat till sig. Nej, men om man ska prata ur hjärtat så ser vi ju att det växer, att det blir mer och mer kunder som handlar både på nätet och i butik. Vi ser mycket ljus på framtiden. Vi ser en stor möjlighet att växa på lantbrukskunder och entreprenadkunder.